god morgon. Klockan är 08:13. Jag har en dream story. Vad jag drömde nu på morgonen innan jag vaknade. Jag drömde innan jag vaknade. Helt galet alltså, galet alltså. Det var helt galet. Jag höll på med någonting. Drömde jag. Hörde någonting i köket. Någonting. Diskmaskinen läckte. Alltså innanför. Ja, snurra runt. Rann vatten från dem. I diskmaskinen. Det blev mer och mer vatten. Diskmaskinen. Och du vet det. Jag startade diskmaskinen. På sköljning eller någonting, så alltså ska det tömmas. Det gjorde inte så här, tömde inte. Det är en trasig grej, vad händer? Men det fortsatte att ringa. Jag stänga av vattnet. Där i kranen med man ligger. Stänga av vattnet. Lossna typ slangen eller någonting. Så har jag röret nere på golvet, kranrat. Jag kunde rida av. Jag stänger av här. Det funkar inte. Jag måste stänga av vattnet. Jag vet på kranvatten. Det börjar spruta vatten där. Jag har det här tran. Det börjar spruta vatten på kranvatten. Jag la vatten på slangen. Det lossnar typ. Jag tog slangen och la i skon eller någonting. Där handfatet. Där. Så vattnet fick rinna dit. Så bara, kan jag lägga mig och sova? Tänkte jag. Nu har jag stoppat avloppet. Det är typiskt. Så jag sa klart, stoppa avloppet. Så blev massor bara, det kommer bara upp vatten där. Så satt i något rör där. Så satt i slangen där. Här nu rinner det. Det var vatten på golvet här. Smutsigt vatten. För att stoppa avloppet. Jag fick panik. Jag måste stänga av vattnet, tänkte jag. Måste jag vred på kranvatten, spruta vatten. Sen har jag en till kran bredvid, typ. Som var bättre, nyare grejer. Jag stänger av här. Det gick inte heller. Det blev spruta vatten från den avstängningen istället. Det blev spruta vatten därifrån. Och det rann i slangen fortfarande. Det var stoppade avloppet. Så det blev till vatten på golvet. Så var det en grej. Det var trasigt det här. Funkar inte. Så tänkte jag. Så grejs här på röret, en grej. Här kanske man kan stänga av, jag drog så här. Då var det avstängt. Bara äntligen. Det slutar rinna vatten. Så det kan vara galet. Där funkar det ju. Då hörde jag. Det är någonting, jag vet inte vad det är. Det var helt rörigt. Stökigt rörigt. Så hör jag i badrummet. Jag hade ett stort badrum. Från taket i badrummet. Sprutar vatten. Bara jag stängde av det där. Lyckades stänga av vattnet. Jag sprutar vatten i badrummet. I taket. Bara för mycket mer. Bara, det var en tryck i den där. Tryck. En sån tryck i röret. Så bara en stängde av så började det spruta. Över på andra ställe. Det gick liksom sönder. Röret gick liksom sönder bara. Bluff. Jag vet inte vad fick. Jag fick panik så här. Måste ringa någon. Måste ringa hit någon. Stänga av vattnet. Det kom in folk. Rörmokar och sånt här.
extraordinaire. Rífast konur okkar, fann ég, og vatn undir gólfið, mikið verðist. Það er hefðið náttíð með hennar, hefðið náttíð með hennar höll, og það er ekki stótt vatnið. Það breytta, breytta, dískókina, það var, stengið á, stengið á, stengið á. Spurta, spurta, spurta. Breytta, breytta typ tíu gónger hur það gikk til. Det var helt galet. Varför dröm? Om det egentligen. Det var ganska tokigt. Så var det. Din story. Så jag fick stopp på vattnet där. Jag la tillbaka golvet. Sen är det bara grumligt. Sen är det inte alla som händer sen. Hände sen när jag vaknade här. 07 någonting. Kvart i någonting. Klockan var 47, kvart i åtta. Jag vet inte klockan var. Jag vaknade här nu i alla fall. Här är jag. Det var morgonens dream story. Helt galet. Oj, oj.